Plot. Ett. Två. Kör. Snabbast väg från start 3, Erika Sipoff Bunna som tar spets från tillägg. Som tvåa, 2 Nova Esprit. Som trea, 1 Duchess. Som fjärde häst hittar vi 4 Grandsjöns Rosaline. Avslutar jag 5 Mellanbyns La Light. 3 Erika Sipoff Bunna har ett par längder ner till tvåan Nova Esprit. Som trea hittar vi fortsatt ett Duchess. Som fyra, 4 Grandsjöns Rosaline. Och avslutar gör 5 Mellanbyns La Light. Tre Erika Sipoff Bunna har skakat av sig 2 Nova Esprit lite till. Ett Duchess fortsatt som trea. 5 Mellanbyns La Light har kommit i kapp. Fortsatt 3 Erika Sipoff Bunna där framme. Två Nova Esprit fortsatt som tvåa. Som trea 4 Grandsjöns Rosaline. Som femma 1 Duchess. Ut i andra spår kommer nu 5 Mellanbyns La Light. 3 Erika Sipoff Bunna kommer snart in på sista bortre långsidan. En bit bakom hittar vi 2 Nova Esprit. Som trea 4 Grandsjöns Rosaline. Som femma 5 Mellanbyns La Light. Som fyra, förlåt. Avslutar gör 1 Duchess. 3 Novas Erika Sipoff Bunna har ett bra övertag när de är inne på sista bortre långsidan. Bakifrån jagar 2 Nova Esprit, 4 Grandsjöns Rosaline, 5 Mellanbyns La Light och 1 Duchess. 3 galopp, en kort galopp för 4 Grandsjöns Rosaline. 3 Erika Sipoff Bunna närmar sig slutupploppet och har många längder ner till tvåan 2 Nova Esprit. Som trea fortsatt 4 Grandsjöns Rosaline. Som 4 5 Mellanbyns La Light. Avslutar gör 1 Duchess. 3 Erika Sipoff Bunna kommer in på upploppet först och har ett många längder ner till tvåan 2 Nova Esprit. 4 Grandsjöns Rosaline och 5 Mellanbyns La Light försöker komma i kapp. Som det ser ut just nu verkar det vara 3 Erika Sipoff Bunna som kommer ta en övertygande seger. Det blir 3 Erika Sipoff Bunna som vinner. Ut i spåren kommer nu 5 Mellanbyns La Light. 2 Nova Esprit. Kamp om tredje priset.
Vinnare i lopp 7 är ekipage nummer 3, Erika Sipoff Bunna med Maja Olofsson på tiden 2.26,8. Tvåa i mål, ekipage nummer 2, Nova Esprit med Vendela Lång. Trea i mål, ekipage nummer 4, Grönsjöns Rosaline, Rosaline med Alice Sällstedt. Det var ju Blommas lopp. Blomma som har avslutat sin tävlingskarriär kan man läsa om i travprogrammet på sidan 17. Och familjen Söderqvist vill ju då ge samtliga ekipage i det här loppet en blomma naturligtvis. Ett snyggt sätt att, jag ska inte säga ta farväl, men efter avslutad tävlingskarriär i alla fall göra på det sättet tycker vi är kul. Uppskattat hoppas vi också. Här vinnaren Maja Olofsson som var fullständigt överlägsen med Erika Sipp och Bunna. Stort grattis! Tack så mycket! Tredje raka segern för er del. Ja. Det är bara bomba på. Ja, det är det. Hur länge har du hållit på med det här då och kört ponytrav? 3-4 år kanske. Ja, då är du ganska rutinerad nu. Ja. Hur många segrar har du blivit? Har du koll på det? Ja, runt 20 kanske. 20 någonting, det är väl bra. Vad tyckte du om loppet idag då? Jag tyckte hon gick bra hela vägen. Det var aldrig någon fara och du fick titta långt, långt bakom dig för att hitta några konkurrenter. Ja. Så blev det. Vad ska du göra nu ikväll då? Hem och fira? Ja, det blir väl så. Lite grillning och lite sådär kanske. Ja, kanske. Ja, det blir jättebra. Det är stort grattis Maja. Tack. Så där ska det se ut. Det här är ett 14-årigt sto som väl förmodligen aldrig har varit bättre kanske i sin tävlingskarriär. 41:a segern också för Erika Sipov Bunna. Nu tog hon tredje raka tillsammans med Maja Olofsson. Segerreferering, lopp 7.